Hej och varmt välkomna till en helt ny video på min kanal. I denna video så ska vi köra skådspara helt vanligt, så att vi tar och hoppar in i ett game. Var landar vi? Vi landar där. Så. Skybase. Nej. Eller ska vi skybasea? Nej. Lätta nu kommer också VM-finalen på och spela, så jag sitter och tittar samtidigt så jag spelar Fortnite. Men jag käkar godis samtidigt. Va? Är ni godis på slag? Nej, men det är inte godis, det är så här typ, det är någon slags napp man doppar i pulver. Så en klubba? Ja. En klubba? En klubba som är godis? Ja. Jag går här också. Jag är lite med en soffan. Här har vi en AR. Den är pissig. Nu vill du ha en grön shotgun. Oj, det är en här. Den är dålig. Ta han då, han är känd. Ja, men de skjuter ju. Bottarna? Eller hur? Bottarna, de är dåliga, men de är typ aimbot. Det är typ sant. De har aimbot. De. Jävlar, han trycker inte ett enda skott. No. Alltså, Han knockar två. Jag finishar. Alltså såg ni? Världens sämsta aim hade jag. Det är folk som... Nej, det var en där. Ey, vi går och claimar. Au. Oj. Där man är. Ja. Kolla, där borta är den där. Den där kan ta. Var? Jag måste verkligen ha hit. Jag har bara en grå shotgun. Du kan få en AR av mig. Ni har någon... Vad är det? Alltså, jag har så... Hur mycket splash hade du? 6. Jag har hittat mera splash. 2. Hej hej! Hej, jag köper den här då. Jag skulle inte ta det. Ska jag? Jag kan ju hålla i. Jag kan ju ta... Jag sätter på bounty. Det ska jag. Ska jag köpa? Jag köper. Nej, det får du göra om du vill. Men ta inte mina, ta inte min shotgun. Just det. Den sprayer skit i. Nu öppnade jag det här droppet här. Oj, jag ska lägga den. Åh, nu har matchen börjat. På 21 sekunder. Ja! Ja, jag kommer snart! Nu ska jag börja räkna bort. Jag ska bara använda shotgun och boots smash den här matchen. Jäklar, ni är jättelångt bort. Jag är här. Jag ska gå, eller jag går och tar. Olle är fett långt bort. Nej, men nej, det är Eddie. Vet jag, eller jag är från, vart är ni? Alltså, jag har aldrig... Hallå, är det där? Är det där? Man får den där, som jag tog. Jag är här borta, ni är jättelångt bort. Ni är ju där. Är det inte där ett dropp? Där jag markar. Det är ett dropp där borta om du håller på. Vänta, jag ska ta det. Det är vem jag vet. Det är så jävla Men man kan ju akta sig för den innan någon kommer.
som sköt på mig. Ja, det var inte jag. Olle, du har inte slå till vänster. Va? Här är folk som har valt. Oj, det är motorcykel på. Nej! Jag trodde de var... Fan, de har missat en guldkista. Ja, vi tar nyckeln, man kan köpa här. Vill ni ha något från det här? Man får väl köpa vapen. Ja. Jag tror jag klarar mig. Jag klarar mig. Jag har bara en. Du får välja. Av de här. Vill jag få? Vem kan ta den där? Det är nej, vem tar den där fyra? Jag. Nej, jag kan idag. Det är en shotgun, en DMR och en hammare. Jag skjuter på en längst bak. 100. Eller någon. Jag tog 100 på en längst bort. Det är någon. Nej, jag kommer att locka in! Alltså, ofta vill jag inte flytta dem. Får inte! Vad är det här? Vad majs! Vad majs! Ofta han har världen som ska lukta. Hej, du tar allt min loot. Jag tar bort min ting, jag tar bort min ting. Nej, men du får väl ha skott. Jag behöver... Han har hammare. Vänta, jag vill ta allt. Jag ville döda Jakob, du kan få hammaren, Jakob. Nej, bara ta hammare. Jag tar en DMR istället. Hörrni, jag tänker att de är min. Hallå, jag bara vet igen skott i AR. Men jag har ingen heal på mig alls. Vänta, hörrni. Vad? Vad? Nej! Varför då? Nej. Jag kommer snart. Vad ska ni göra? Jag har inte 5 minuter. Jag har 5 minuter. Okej, jag är tillbaks. Och den, kan jag få den här grejen? Superkraften. Hörni, kan jag få den superkraften? Men hörni, kolla hur det ser ut. Kolla vad coolt det ser ut. Får jag få den? Okej, får jag ta den? Jag har redan en. Jag har aldrig testat den. Jag vill ha healing. Healing. Jaha, det får jag. Ej, våran bounty här! Vi måste ta våran bounty. Våran bounty! Oj, det är 25 sekunder kvar! Shit! Ja, jag tar dropp här. Jag är på den. Hallå, vi måste leta efter våran bounty! Jag är på den! Jag är på den! Ja, det är 10 sekunder kvar! Ta den! Jag ska ta, man kan använda sin nyckel här. Det var inget fel. Jaha, det kanske var här jag kollade. Efter den här matchen så ska jag dra ner direkt. Det är vi en plan. Alltså, Eddie! Eddie, kommer du till? Eddie, ni står där och pushar. Jag bara sticker. Jag bara försöker gå in i cirkeln.
Det kommer vara jättemånga i cirkeln, men det är tur att jag har en hand i hand. Jag lockar en. In my dog. Den här är kamikami. Han har nyckel. Nej, Eddie. Jaha, förlåt. Vänta. Nej, du kan ta den jorden. Men det är ett vanligt dropp. Jag har aldrig sett ett vanligt dropp den här tiden. Va? Eller chapter. Nej, hörru, slå inte det. Men gå ut! Jag måste ha ett länder. Hörde, vi drar upp en kopp den här, så får vi vår hammare här. Här är motorcykeln, det. Vill du åka en bil? Det gör de här! Jag har inte gjort det mycket. Alltså, var är ni? Noel! Ah! Noel! Vänta på mig. Ja, vill du följa med? Nej! Det laggar inte på mig. Alltså, vart är ni? Ni är jättehäftiga! Kom till mig då! Okej, jag kommer. Är det en eller är det fler? Vi har mer pet i vattnet. I vattnet. Han är så där. Bra. Han är. Jag vill inte. Det är folk på. Han var dålig. Han körde solo varför skåns. Är det en kille över? Jag skit lite åt. Är det? Nu är jag skit lite åt. Men jag kommer, jag kommer. Ni är ju svin långt bort. Ni är ju svin långt bort. Jag kommer. Är de bra? Han hade mött våra fyr. Jag har ingen vapen. Ja, no! Jakob, skynda Jakob! Det är en kille här utanför. Hilla mig. Jag är så död. Nej, det var mig. Jag hilar Noel. Ja. Det är någon här ute. Ja, men dubbel, kan ni dubbel, Rebba? Nej, jag kommer. Alla trippel Rebba. Jag har heal. Ja, alla får ett skott. Ja, jag behöver. Jag tror kanske att vi skulle vinna. Ska vi skjuta ner hela den, eller? Vilk vad? Skjuter jag vad? Okej, det verkar inte vara så. Men ni får hur långt avstånd kan man använda den här superkraften? Nej! Jag kan ta en ballong. Det är folk här borta! Han kan ni fiska. Jag fiskar lite. Han använder superkraften. Här har ni bläckfisk. Jag fiskar upp den. Ja, jag tar den själv. Nej! Ni får ta på mig, ni måste hjälpa mig. Oj, jävlar! Det var någon som hade... Jag ser den. Jag ser en person. Jag vet inte om det är han. Allt jag blev sönderspelad. Ja!
Bränn ner. Okej, jag har båda alla. En kille dör! Ja. Jag har fullt i allt med. All med. Oj, vi har 20 kills tillsammans allihopa. Jag är jättelåg. Ta inte den där, det är min. Okej, ja, ja. Nej! Sen hinner vi Noel. Nej! Men hallå, jag är död! Det är jag då! Hela är det snabbt. Nej, det tar heal. Direkt. Hämta min heal, så. Hämta min heal, så. Hjälp mig! Nej! Olle! Han är inte skit lite. Alltså, nu ska jag stänga av. Ja, jag är död. Är det... Stick bara, Eddie, stick! Skit i något, skit i honom! Spring bara! Nej, du dör. Det var ingen fall. Aj, du skojar! Vi kom till tredje plats. Ja. Men med det får jag klicka denna video. Tycker ni denna video var bra? Glöm inte att prenumerera. Hey, no.